Haliti får fram den där passningen. Kostić skjuter och bollen går i mål. Alamari. Han går på skott i mål. Amiral. Ja, hittar fram med den passningen. Kostić. Finns Hamidović i mitten. Fler som fyller på. Och där är Hamidović. Suljević. Fin boll ifrån Suljević mot Gustafsson. Och här är målet öppet. Hamidović är där och så håller de på att göra självmål och gör det också. Kommer att bli Svensson som gör ett oerhört vackert mål. Zeidan fångar upp. Han är en bra vänster har han. Och det skottet är fenomenalt. När Jönköping tar ledningen med 1-0. Den är bra slagen. Och tryck i den och den går i mål. J Södra. Alamari vända upp. Skickar in den också. Här är Romondi. Tar ner den bollen och petar in 1-1. När J Södra i stort sett skjuter sitt första skott på mål i den 29:e minuten. Gustafsson når den bollen före Drott in på sidan. Gustafsson, ja, nära att Drott drar ner Gustafsson i det fallet faktiskt. Och Mondi fortsätter. In med bollen här och den går hela vägen till Marquez som spelar till Alamari. I mål! 2-1 och borta ledning. Hamidović faktiskt Örnblom emot sig här som kommer tillbaka. Men om Mondi får in målet till Hamidović. Och Erik och Mondi. Jag minns ju den här matchen som J Södra spelade mot AFC när det blev två brända straffar. Ska Zeidan sätta den här? Och det gör han ju. 1-0. Paconate. Bollen in. Den går mot Omondi. Vilken boll av Paconate. Och då sitter ju 2-0 för J Södra. Det är Omondi som sätter dit sitt andra mål för säsongen. Ja, det är en boll som når fram här till Erik Omondi som försöker och den sitter i mål. Alamari. Går på avslut och det är mål. Här är det farligt för Omondi och där är det mål! Hög press här, Örqvist som försöker komma åt bollen mot Paconate som löser det. Väldigt fint. Vidare sen, här kommer Alamaris inspel mot Hamidović 1-1! Ljung ja, får med sig den här bollen av, och via Kostić kan få tillbaka igen. Ljung in i straffområdet, Ljung med nytt läge och mål! Inhopparen sätter i 2-1 J Södra.